En avhandling är ett vetenskapligt arbete. Akademiska avhandlingar är en licentiatavhandling eller en doktorsavhandling. Den kan också benämnas thesis eller dissertation, vilket brukar förkortas till DIS. Avhandlingen skrivs av forskarstuderande och beskriver hans eller hennes resultat efter fleråriga studier inom ett avgränsat forskningsområde. En doktorsavhandling kan bestå av en enda sammanhängande text, en så kallad monografiavhandling. Detta är vanligt inom ämnesområdena teologi, juridik och humaniora. En doktorsavhandling kan bestå av ett antal publicerade vetenskapliga artiklar och artiklar som sänds in till vetenskapliga tidskrifter och som kommer att publiceras. Artiklarna binds samman till en enhet av en inledande text, den så kallade kappan. Detta kallas för en sammanläggningsavhandling. Den här formen av avhandling är vanlig inom ämnesområdena medicin, naturvetenskap, teknikvetenskap och även inom samhällsvetenskap och socialvetenskap. En licentiatavhandling kan man säga är en mellanexamen gjord av en forskare under forskarutbildning. En del forskare går vidare med en doktorsavhandling medan andra avslutar sin examen med en licentiatavhandling. Disputation kallas tillfället då en forskarstuderande lägger fram och offentligt försvarar sin avhandling med en extern opponent som granskare. En betygsnämnd med 3 eller 5 seniora forskare avgör om avhandlingen ska godkännas eller ej.